Komoto. Vasiljev. Lob. Ja, det är nära. Vasiljev missade kapitalt i egen zon. Farligt. Komotov. Och Lindmark. Så det är en räddning. Mycket fin räddning. Det är bra att täcka. Lindmark har fått den här fina starten på matchen. Han har haft ett par, tre svåra saker. Och den här fina plockningen som vi ser i repris igen stärker ju naturligtvis hans självförtroende. Titta så fint han är ute och möter skottet. Och sen att han kan blockera den. Katonov från CSKA i Moskva. Ja, alla spelare i det sovjetiska laget kommer ju från Moskva. Från tre olika klubbar. Det är de tre bästa klubblagen också i Ryssland. Så det är kanske inte så konstigt. Ulf Isaksson. Rätt jack. Och så har vi en avvaktande utvisning på gång. Och där hoppas pucken i mål. Patrik eller Peter? Ja, den spelar egentligen ingen roll. Det är mål och det är det viktigaste. Men jag tror att det är Patrik Sundström som får kredit för målet. Vi ser här igen hur Patrik liggande föser pucken mot Tretjak. Och ni ser just där hur han når pucken och har kraft tillräckligt att slå via Pettersons klubba och mellan benen på Tretjak. Det var en skön öppning. Babinov. 1:15 kvar av utvisningstiden. Ryssarna är inte så precisa i sitt passningsspel. Kommer ibland lite grann i otakt. Ska inte säga för mycket. Babinov. Vasiljev. Lindmark. Och pucken är loss. Salimov. Ja, det är verkligen tråkigt för att svenskarna spelar bra nu. Mycket bra i numerärt underläge. Och klarar över en minut tills den här situationen uppstår. Pekka Lindmark räddar första skottet. Men på returen så finns det ingen svensk ledig att kunna slå undan pucken. Utan Salimov kan reducera till 1-1. Efter 13 och 13 spel 5 mot 4. Sovjetisk kvittering 1-1. Och det innebär självfallet också då att den svenska utvisningen hävs. Talet igen. Korsebnikov. Nummer 16. Lindmark. Det kommer att bli en mycket jobbig kväll. Mats Näslund. Ja, det är ett bra svenskt anfall. Slutkov. Viktor Slutkov. Ja, man måste beundra ryssarna. Hur fint de tar tillvara på en sån här chans. Det var en svensk spelare som gick lite för högt i anfallszon. Och här ser ni resultatet. Slutkov alldeles fri. Och sätter upp pucken uppe i krysset. Drygt 1:10 kvar av den första perioden. Sovjetiska klacken som inte såg speciellt munter ut. Och det är ut! Desto muntrare när Tommy Schelin kvitterar.
Vilket fint skott av Tommy Schelin. Vilken snärt. Och även Patrik Sundström gör en fin insats här på tekningen. Där han inte bara vinner tekningen utan han håller också tag i en rytm och spelar Schelin fri som ni ser där. Och Schelin gör inget misstag utan prickar det han ska göra på sidan om till rätt jakt. Och där sitter den i burgaven. Andra perioden 2-2. Sverige i traditionellt blått och gult. Och Sovjet med bara fyra utespelare. Mattelin faller. Makarov. Ja, det är elegant. 4-5. Ja, det finns inte utrymme för misstag. Nej, det är väl om något ett bildbevis för hur små marginaler som det är i ishockey. Ser här hur Mattelin får ett felskär. Och direkt så är Makarov och Krutov framme. Och det är Krutov som med backhandskott ser till så att Sovjet i numerärt underläge leder 3-2. Aj, aj, aj. Där var det igen. Chalimov. 4-2 till Sovjet. Det kan ju tyckas att ett sånt här pass som går rakt igenom är en tillfällighet. Men det här tränar ryssarna mycket på. Att slå passningar diagonalt över banan. Här hade vi också ett exempel på ett långt byte. Ja, just det. Det var inget avbrott i... Det var en lång spelsekvens. Men just den här passningen som går rakt igenom hela svenska försvaret. 40 sekunder kvar av utvisningen. Rapustin. Ja, så spelar ryssarna elegant. Fin. Tre kombination. Och bra räddning av Pekka Lindmark skulle vi tillägga. Komotov, Vasilje, Lindmark, Komotov, den hoppade studsar och snabbt upp till Lindmark. Grosjetski, Sverige fulltaligt, Vasilje, farlig styrning! Är det Sluktov? Tycker nästan att tar honom i bröstet. Ja, svenskarna vill ha det till spark. Vi får väl se om... Om det är så på reprisen. Det är tydligen Shomotov som blir krediterad för målet. Och där tar det på honom när han är på väg bakåt i till eget mål. Det här hur han sticker iväg framför Pekka Lindmark. Och där tar pucken på byxorna på honom. Precis, gör det. Och svenska klacken ger sig inte. Det ska de inte göra. Helander. Ja, vad kall han var. Näslund, vilken otur. Två gånger och Näslund igen. Att där hade vi inte marginalerna på vår sida. Så det är mycket kamp. Mats Näslund. Ja, går fram. Jan Eriksson. Näslund är överallt nu. Nej, men nu ska vi väl få ett mål. Peter Helander. Ja, där hade vi en rad chans. Mats Helander. Makarov. Och Larionov. Och Krutov. Och Lindmark.
Den här kedjan spelar ju tillsammans i ryska ligan också. Även om de inte spelar så där snabbt som det var på bilden alldeles nyss, så har de ett fantastiskt utpräglat passningsspel. En snabbhet som de förmodligen är ensamma om i hela världen. Hittar varandra så fint. Jag vet att Ankan Pansen, som vi ser här i bild, var väldigt irriterad i under den första perioden, för att han tycker att spelare som Makarov och Krutov framförallt kastar sig så fort det är någon som kommer i närheten av dem. Men det kan ju alltid diskuteras om det är filmning eller om det är riktiga saker som blir utvisningar. Lindblom och så Schelin. Båda två bra skott och så är det Isaksson i mål, men går den via klubban? Nej, det går via Isaksson skridsko. Och Gregson, kanadensk domaren här, han bedömer inte som spark. Utan att det var ett schysst mål. 14-20. Det var väl stoj? Ja, det var bra. Det är viktigt att hålla siffrorna ner, och det här är ett väldigt bra resultat mot Sovjet. Det ser vi en av de här grejerna som vi pratade om tidigare under matchen. Missade skott. Att missat skott blir ofta en farlighet, eftersom alla ställer in sig på ett hårt slagskott från Schelin här. Men istället kommer alltså en lös puck som tar på Isakssons skridsko där och ställer rätt jakt helt och hållet. Och Finland har tagit ledningen nu med 4-2 över Västtyskland. Och det återstår 6-10 av matchen i Helsingfors. Finland var alltså i svårigheter, men har lyckats repa sig och har nu 2-0 då. Drygt 6 minuter kvar att spela. Här går det undan och där har vi mål genom Chalimov. 17:55. Jag vet inte vad som har hänt med stackars Telins skridskor. Nu trillar han, som ni ser där, igen, och det gör att den ryske spelaren kan komma fram och skära in mot Pekka Lindmark och lätta upp pucken vid första stolpen. Det är Chalimov som gör målet. Och det är hans tredje mål i matchen, 6-3 för Sovjetunionen. Lurade Lindmark lite grann där. Lindmark väntar väl passning framför sig. Ja, han väntar väl inte att den svenska backen Mats Rin skulle trilla heller. Krutov och Lindmark i plockhandsken. Nej, halkar ur, men det går bra ändå. Spelaren, vi lägger på tillägget då till den tiden ni ser. Krutov. Och Lindmark trängs in i målet. Trycks in av Krutov. Ja, det verkar som om Gregson ska godkänna målet. Ja, att Krutov knuffar in Lindmark helt enkelt. Jag misstänker att Gregson som bedömde det som att pucken hade han hela tiden framför sig. Pucken är i sig i målgården, men frågan är om den är blockerad eller inte. Målet är godkänt.
Ja, ni får bedöma hemma själva om Gregson gör rätt eller inte.